glider in i mål. Släggan, ja den är hård som stål. Nersläpp, ja det är dags för fest. Hockey, Hammers vinner mest. Pucken, ja glider in i mål. Släggan, ja den är hård som stål. På hög nivå, Halmstad Hammers. De skjuter hårt från linje blå, Halmstad Hammers. De gör ett mål och sedan två, Halmstad Hammers. Hey, Halmstad Hammers. Halmstad Hammers. De dribblar puck på hög nivå, Halmstad Hammers. De skjuter hårt från linje blå, Halmstad Hammers. De gör ett mål och sedan två, Halmstad Hammers. Hey, Halmstad Hammers. Stor Halmstad Hammers. De krossar allt som bjuden tor, Halmstad Hammers. Når snart elitseriens topp, Halmstad Hammers. Hey, Halmstad Hammers. Halmstad Hammers. De slår ner släggan som är stor, Halmstad Hammers. De krossar allt som bjuden tor, Halmstad Hammers. Når snart elitseriens topp. Pucking glider i mål. Ja, Halmstad Hammers går mot seger idag. Klacken lyfter fram sitt vinnande lag. I vårt valen blir det mycket mål och lir när vårat Hammers tar tre poäng. Ja, Halmstad Hammers går mot seger idag. Klacken lyfter fram sitt vinnande lag. I vårt valen blir det mycket mål. Ja, vi kan börja med att berömma insatsen. Det var en riktigt bra insats. Vad säger du själv om den? Nej, vad ska man säga? Vilken jävla match vi har. Det är sjukt bra allihopa där. Har du några kommentarer på hela lagets insats? Va? Nej, vad ska man säga? Vi gör jävligt bra matchen igenom. Vi krigar och lägger ut puckarna i ett läge. Ja. Hur går det så här? Hur gick tankarna inför sista straffen? Lite avgörande. Jag tar dem. Säkert, ja. Var motståndet? Var det stor skillnad? Ja, de är lite rappare, går lite fortare i alla lägen. Och, ja, man känner ju av att det är ett snäpp bättre. Och sen kan vi avsluta med några visdomsord. En dagens match till exempel. Ja, visdomsord. Ja. Nej, jag har fan inga visdomsord. Det är inte många som har det. Det är en svår fråga. Tack ändå. Tack så mycket. Mycket bra insats från lagets sida. Ja, det var en rolig match att spela. Killarna krigar hela tiden. Kul att kunna komma hem från 1-3 där, så att man säger det. Ja, bra för moralen att kunna vinna mot ett så pass bra. Det var en riktig publikmatch man höll på stödet där. Vi ville ju gå för att få en kvittering där, fast det var en man mindre och hade väl lite tur och freak att kunna få med oss ett mål där och sen vinna på straffar, men som sagt att det är bra att få känna på ett sånt där bra motstånd också. Vi blir straffade ganska hårt när vi har små misstag och sånt, och det är sånt vi tar med oss där. Nej, det var hela lagets insats var mycket kämpaglöd om. Alltså sånt ut så... Ja, precis. Det vart en hel del försvarsfel och boxplay också. Det blir det också när vi går ut lite för hårt och hänger inte med. Då blir det lite onödiga utvisningar. Men som sagt, som helhet tycker jag vi gjorde ett bra försvarsspel och låg rätt. Ja, riktigt kul för killarna. Det var de värda efter den här arbetsinsatsen. Var du lite nervös för straffarna? Ja, det är klart att jag är nervös för sig. Det är roligt att vinna mot ett allsett slag. Det sänder lite bra signaler tycker jag. Så det var kul att vi kunde få vinna på hemmaplan. Har du några visdomsord? Nej, vad man säger. Vårt jobb lönar sig. Tack så mycket. Tackar. Ja, det var riktigt bra att visa sig. Ja,
Det var ett snyggt mål med. Tack, tack. Vad säger du själv om din insats idag? Nej, alltså, ska jag vara ärlig så hela första, hela andra och halva tredje var oduglig idag. Som fan. Sen får jag ett litet turmål där, skjuter och den går in på något sätt. Och av den tror jag lite energi då. Och ja, sen får jag förtroende till en straff och klassiker och kör ett guldhörnet där och den går in. Vad motståndet, vad säger du om det? Nej, det tror jag är ett bra lag. Vet jag. De kommer säkert vara med och slå som playoffplatserna uppe i Allsvenskan. Och, nej, jävligt starkt att vi kan slå dem. Det är ett bra lag. Tror du att ni kommer gå långt i division 1 nu? Ja, absolut. Det gäller inte slappna av någonting alls. Utan nu har vi fyra åka här och bara fortsätta trumma på så ska det säkert gå vägen. Tälla som tittar. Tälla som tittar. Ja, fortsätt komma och stödja oss. Det är hur mycket som helst. Mycket publik är bara roligt. Och, ja, fortsätt så ska det nu gå vägen här. Tack så mycket. Tack själv.